1547 eller 1466. En bit ost som väger 0, jag skriver den här, 0,76. 765 kilogram kostar 67,32 kronor. Hur mycket kostar en skiva som väger 15 gram? Så det är samma sak igen. Vi måste ha 67 komma 32 kronor. Den här kan vi omvandla till, jag kan göra så här, 0,765 kilogram kan vi omvandla till gram genom att multiplicera med 1000. Så har vi 765 gram. Så hur mycket kostar per gram nu? Är jag dividerar den med 765 gram. 67,32. Jag dividerar med 765. Så får jag 0,88. 0,88. Nej, 0,088. 0,088 kronor per gram betyder det. Som jag har 15 gram, multiplicerar jag med 0,088. Så får jag 15 multiplicerar med 0,088. Så får jag 1,32 kronor.